Fint rum, va? Här hittade en hiss på universitetshuset. Som då är låst. Där kan vi inte åka. Är den? Ja. Men den här borta. Jobbigt gömt. Det är en kedjedriven hiss. Till och med. Den rasslar ganska mycket. Oj. Vadå? Den låter mycket om det. Det är nog en gammal hiss, tror jag. Nej. Är det inte? Men den är en Motala. Mm-hmm. Får se. Wow. Nej, den är inte alls gammal. Okej. Okay. Ska vi gå till trean? Åh, oh, vad fint. Mm-hmm. Det är den. Den är tillverkad 2004. Oj! Stövlarna. Har du sett sådana? Ja, jag har sett på YouTube. Jaha. Oj. Mm. Jag tyckte det var lite läskigt, för jag hade lutat mig mot den där dörren. Spes på väggen röra på sig. Det var jätteläskigt. Och sen, nu, sen kanske om man ger här så... Jag får öppna på andra sidan, jag vet inte. Nej. Med fina lampor på taket i alla fall. Mm. Paradisgatan 2, det är universitetshuset. Mm. Här ser jag också den skylten här. Thyssenkrupp sköter om den här. Mm. Som var 10 år gammal snart. Mm. Ändå väldigt fin fortfarande. Mm. Lite slitet på taket kanske. Annars är den väldigt... Ja, den är lite snabb precis, det kan man inte passa. Så. Läktare. Mm. Det finns en stor fin sal där inne. Ja. Och vi till er igen. Mm. Stäng stöven här. Ja, just det. Jag får inte luta mig. Mycket speciella innerdörrar. Ja. Rastvig. Till och med. Oj, det känns som att man åker i någon... Det känns som att man åker jättesnabbt. För hela hissen skakar, men... Om man hittar här så kan man se att det går ganska sakta. Ja. Inte nödsignalen. Ska du inte luta dig emot? Nej. Okay, that's it.